Jag har faktiskt överraskad att jag var nervös. Dunk! Det är många gånger man har dunkat näven i vägen. För dåligt inlägg. Slarvar där i mitten och sen får de ha ganska öppet läge. Det är du! I E-svenskan tävlar alla 16 allsvenska klubbar om att bli bästa laget i FIFA 16. Under en uttagningsturné tidigare i höst har E-svenskan besökt klubbarna där tusentals supportrar har tävlat om platsen att få bilda lag tillsammans med klubbens bästa FIFA-spelare och vinna 50 000 kronor till sin supporterförening. Vem vinner E-svenskan 2015? Tränat mycket? Ganska mycket, ja. Hur mycket är det då? Många timmar är det nedlagt. Sjung för gamla Djurgården. Hos Djurgården möttes många glada fans med entusiasm och sånger. Vilka är vi? Djurgården! Vilka är vi? Djurgården! Fansen skyndade sig in där de förutom FIFA-konsoler även fann några Djurgårdsspelare. Ja, träffa på en hel del olika karaktärer. Det var roligt. Det är kul. Det är många som är här också, så det är kul på det sättet. Och vi har Harris med på FaceTime, som alltså är den som vann den interna tävlingen med Djurgården tidigare. Du ska gå och spela final sen, det tionde. Hur känns det? Ja, det känns bra faktiskt. Jag hoppas jag får en bra lagspelare, så jag tror det kommer gå riktigt bra. Och hans medspelare blev till slut Didrik Ågren, som vann för Djurgården även förra året. Det känns riktigt bra att vinna andra året i rad och ja, det känns bra. Var det någon skillnad på vinna i år och förra året tycker du? Nej, alltså det är ungefär samma känsla. I Kalmar var det heta känslor och mycket nerver. Men fansen var ändå glada och hade humor på topp under hela dagen. Och vissa drog sig inte för att skoja till det lite extra. Jag blev ju en psykare av den där lilla tomten där som inte kan stå still. Här kommer han. Torka tårarna. Var han så ledsen? Nej. Alltså han var väldigt duktig, Johan. Men som sagt, du ska komma hem till mig så ska du få öva lite. Absolut. Vi kom långt förra året tror jag. De spelade väl final och så här. Så varför inte hela vägen i år? Är ni redo för matchup snart då? Så redo man kan bli måste jag säga. Sen så vet ju inte jag vilken knapp man bryter på, men jag är ändå bättre än vad han är. Stämmer det? Att han inte vet vilken knapp han bryter på, det är lite som i verkligheten då ungefär. Men det var inte bara skämt och lek i Kalmar. Matcherna pågick hela dagen och alla ville åt den återvärda finalplatsen och få representera Kalmar i den stora finalen. Den spelare som hade det lilla extra var Adam Danielsson, som vann finalen i Kalmar för andra året i rad, och han var lättad. Jag trodde faktiskt att han skulle vinna, men nu står man här som vinnare. Så det är skönt. Och det andra året i rad? Ja, i år ska vi inte förlora mot Häcken, det kan jag lova. Det kom ju tvåa totalt förra året. Ja, det var lite surt. Hoppas jag får Westberg i år igen så att vi kan ta revansch ihop. Dags för nästa åttondelsfinal här i E-svenskan. Och också dags här för fjolårsfinalisten Kalmar, som imponerade enormt i fjol. Ja, precis. Och de är kvar i princip samma lag också. Så jag tror att de är ganska revanschsugna här. Det är spännande. Kalmar ställs mot Djurgården i den här åttondelsfinalen, den sjätte. Ja, för Djurgården har vi alltså Didrik Ågren tillsammans med Haris Raritinas. Att komma tillbaka och spela, det känns riktigt kul. Det var mycket roligt förra året. Ja, jag hoppas att det blir lika kul igen. Jag spelat mycket FIFA innan jag flyttat till Stockholm. Från att man har flyttat till en storstad händer mycket annat. Och för Kalmar, Adam Danielsson tillsammans med Peter Westberg, som faktiskt är samma lag som förra året. Vissa turneringar har varit med några SM-kval och sånt här. Dagens ranking så är jag väl rankad 21 i Sverige och sånt där. Att vara tillbaka här nu känns jävligt spännande, och fast i år går vi för guld har vi sett. Jag var faktiskt överraskad att jag var nervös, för att jag brukar inte vara nervös när jag spelar matcherna i Allsvenskan. Det är kul att få spela med Kalmar FF-spelare och hänga och träffa så här lite. Ligger rätt positioner bara, ligger rätt. Ja, just inledningen kändes alltså, lite sådär, alltså, vi har varit lite nedtryckta. Dunk! Här är syn. I inledningen så de kom inte igenom, hade ingenting. Rapti, han spelar fram. Sebastian Andersson i mål! När Djurgården gjorde mål så kändes det för jävligt tungt som fan. Alltså det kändes riktigt skönt. Det var ju första skottet och sådär.
De hade haft lite innan, men det känns skönt. Invärden, invärden. För dåligt inlägg. Nu vet jag att det är FIFA, men det är lätt att bli frustrerad. Och det är många gånger man har dunkat näven i vägen och blivit förbannad för att det inte går som man vill. Bra. Ja, ja! Jäkla gott! Pappa bobade off. Jag tycker när vi slarvar så gjorde de målet och det kändes jobbigt. Att man slarvar där i mitten och sen får de ha ganska öppet läge och visste man att det skulle bli mål. Jaha, det blir straffar och det blir ruggigt spännande att se vem som vinner den här målvaktskampen. Är det bättre som målvakt eller som? Nej, det spelar inte så stor roll, men det är båda blir det. Vad sa du? Vi får ta varannan. Att en skulle skjuta, en skulle vara målvakt, jag visste inte. Så han visste ju. Så han bara, du ska skjuta. Ja, oh, jag. Ah, okej. Okay. Det är du, det är du, det är du. Det är du. Det är du. Det är du. Yes. Vi har ju lite erfarenhet bakom oss förra året och kom till final. Och vann förra året på straffläggning också, så jag kände väl att vi skulle fixa det. Jara! Djurgården är i kvartsfinal! Minsann, Kalmar, fjolårsfinalisten, är utslagna. Oerhört surt. Jag tycker vi har 8 skott och de har 2. Jag borde ha gjort mål i slutet med Rasmus Elm, men det är tråkigt. Men kan man göra nu? Nej, men jag, som jag sagt, jag har kommit hit för att överraska och vi vann ju första matchen och det är väldigt viktigt. Så nu tar vi nästa match. Det blev straffar och stor dramatik när Djurgården till slut tog sig vidare. Kalmar utslaget redan. Ja, det var en väldigt välspelad match som får säga tyvärr avgörs på straffar. Det kan gå lite hur som helst. Mm. Det kan bli en del straffsparksdrama när man spelar FIFA. Den här gången var det Djurgården som vann och tog sig till kvartsfinal. Tack för visat intresse.